till Åstens garage. Jag tänkte börja i en annan ända än vad jag brukar börja i. Jag såg att jag har nästan 80 följare. Alltså det är skitkul när ni trycker att ni vill följa det här. För det innebär ju då att det är fler som vill se vad jag sysslar med då. Och än så länge har vi väl inte börjat gjort några helgalna projekt då, liksom. Men vi har en del planer framåt då. Och ja, som sagt, det är jättekul liksom grejer, för att när man inte har några följare, då vet man inte, är det meningen att jag håller på överhuvudtaget. Men när man börjar få en följare, då ser man att det är fler som tycker det är kul att se vad som händer i folks garage då. Ja, skitsamma liksom då grejer. Vi kör vidare i alla fall. Vi håller ju på med det här plasma CNC-projektet då. Har kommit en bit på väg. Och det blir dags att börja skruva ihop saker och ting, och det mesta har varit hopskruvat var för sig då. Men nu är det dags att skruva ihop maskinen så att den står liksom på en bänk då. Så vi ska titta lite på vad vi har gjort hittills då. Jag har ju pratat förut om att jag har gjort den här aluminiumplattan, borrat ut hålen, köper de här glidskenorna och kulskruven då. Men, och sen bara hålen där, för då satt de här slädarna under då. Jag har gjort den här plattan. Bara hål i den och fräser till och grejer då. Och det där är väl rätt okej att den glider då. Nästa steg på den här är ju att få de här att glida då. Och de glider ju också då. Och själva kulskruven då. Så att X-axeln är ju det här. Z-axeln är ju den här då. Den är ju också igång då. Så vi ska montera den här framdelen som ska sitta här då. Och det är på här som själva fräsverktyg eller plasmaverktyg eller vad man ska ha ska sitta då. Och den här är då gjord då. Så att man kan sätta den åt så håll. Då kommer den sticka ner. Ungefär 50 mm. Eller så kan man vända den och sätta den åt andra hållet. Då kommer den bara sticka ner en liten bit då. Och det har att göra med att jag inte riktigt vet. Jag har aldrig byggt en plasma förut. Och vet inte riktigt hur allting. Vad som är det perfekt då. Så att jag har gjort den. Så jag har borrat 4 extra hål här. Så jag kan flytta den åt två håll då. Det kanske helt enkelt är så att jag ska fimpa av den här och där sen då liksom. Det får vi se. Ja. Men vi har gjort den flexibel så. Samma sak här. Vi har ju två slädar här. Jag har alltså hål borrade där. Så jag skulle kunna flytta de där slädarna här och på så sätt flytta upp den här åt andra hållet då. Så den kan alltså sitta där eller också kan den sitta där. Och då kommer den lyftas upp 110 mm. Och den här hamnar ju här nere, så då kommer den hamna 110 mm längre upp eller 110 mm längre ner då. Och det är liksom för att få det så flexibelt det bara går liksom. Så att jag har mycket justeringsmål grejer inbyggd i själva maskinen då. Beroende på vad den ska göras i framtiden här. Då har vi monterat ut den här plattan. Här sitter det ju en koppling. Kan se på den här maskinen då. Så har vi kopplingen sitter där då. Och så sitter motorfästet. Så har vi här. Man ska in. Och sen ska ju motorn skruvas dit då. Och så blir det här stående då. Och jag bygger två maskiner då. Den här är till mig och den här är då till den andra killen då. Och sätter man dit motorn och skruvar ihop, då är det ju massa motstånd i motorn då. Så att det är svårt att justera in så att allting går lätt och linjerar bra då. Men här ser ni ju liksom då att inga problem att skruva det här. Nästa steg är ju nu att sätta dit gavlarna. Jag kan alltså montera gaveln så. Eller flytta den fram och tillbaka så här och på så sätt få olika höjd på den då. Och det är ju som jag sa, jag vill ha så mycket justeringsmåner på alla möjliga ställen.
Jag vet inte hur riktigt. Jag tittar på YouTube och lyssnar på folk som säger att deras maskiner funkar klockrent. Ja, många säger att de funkar klockrent. För att de vill inte tala om att de har problem då. Jag är lite tvärtom. Jag försöker göra så mycket justeringsmöjlighet som möjligt. Oftast blir det för mycket justeringsmöjligheter så att jag använder dem aldrig. Men när man kör dem i en CNC-maskin, det tar inte många sekunder. Då. Ska bara två hål eller med bara fem hål, det är inte så stor betydelse. Det är frågan om 10-20 sekunder eller något liknande så är det klart då. Ja, då ska vi montera det här och sen ska vi ställa upp maskinen. Ja, då är det uppmonterat. Så, det som ska monteras här uppe är ju motorfäste då till motor då. Och sen måste vi börja titta på drivningarna då. Här har vi ju linjalerna som ska sitta där då. Och i andra änden där då. Som kommer göra att den här kan åka fram och tillbaka då. Och här har vi slädarna till dem. Och jag har tejpat ihop det så att det inte ramlar ut några kulor då. Ja. Men de här ska ju sätta fast på bänken. Så då får vi titta om vi ska sätta dem på insidan eller om vi ska sätta dem på utsidan. Det beror lite på hur man tänkt gjort bänken då. Och bänken har vi inte börjat med, men första maskin står i alla fall upp nu då. Och grejerna till den finns. Ska plocka ihop den andra maskinen då. Ta väl ett par kvällar kanske om en kapa alla skruvar så här. Så ja, det var allt på den här filmen. Hej då så länge!